Här har vi den alltså. Kommunism vid sin barm. Eller vid min barm då. Eftersom det är jag som sitter i den. Jag kunde inte låta bli att köpa MiG 21 på rean. Och det här kommer bli intressant det här. Framförallt eftersom det här förbannade flygplanet. Inte riktigt vill taxa ordentligt. Utan det är liksom bara, nej men hur ska vi designa ett flygplan? Jo men vi... Hallå! Tjena! Jag håller på att taxa den här förbannade skräphögen. Jag kommer strax. Jag sitter på Red Sands nu. Jag ska bara... Frostis sköt ner mig precis med en AIM-120C. Och sen så råkar han krocka in i mig. Han kommer säkert med någon bort förklaring om varför det hände. Det gjorde han när jag sköt ner honom och tradade med en F5 alltså. Nice. I alla fall, vi får se om jag har den vanliga lilla glitchen som brukar hända efter att jag startat den här maskinen. Jag brukar ha ett problem med att fälla upp landningsställen. Ja, men inte det för att jag har glömt att klicka bort den eller låset. Det kan det mycket väl vara. Vilket lås är det? Är det det som precis intill? Du ser det landningsställsreglaget på vänster sida? Ja. Längst upp på den så ligger en lite metall... flärp liksom. Gear handle fixator. Ja, ah, precis. Den måste man ta bort varenda jävla gång. Sovjet! Exakt. Det som är ännu drygare är att när du väl har lyft och du fäller upp landningsstället och han har liksom tagit in alla hjulen, då måste du lägga tillbaka reglaget i mittenläget, i det neutrala läget som den ligger i från början. Annars är det slut på typ hydrauliken eller vad fan det är, och då fälls inte det här landningsstället ordentligt och så vidare när du landar. Alltså jag skrev ihop en liten text tidigare där designen av cockpiten hade som svar på allting var brake switches. Liksom kanoner, brake switch höger. Landningsställe, brake switch vänster. Radar, brake switch mitten. Radio, brake switch mitten. Allt det där. Och så helt plötsligt bara nose wheel steering. Njet. Pilot will use brakes. Det är annorlunda om inte annat. Men som sagt, jag lyckades ju när jag väl hade kärran i luften så lyckades jag åtminstone få iväg några IR-missiler lite tidigare. Men då hjälpte sig upp i luften av mission editorn. Så. Nu ska vi bara se så att banan är fri. De här Hornet-grabbarna skulle antagligen bara gnälla på mig om de nu inte kollat banan innan de svänger ut. Vad kör du för... är det ground attack du satsar på där, eller finns det någon luftmål? Det finns luftmål som man kan spana in. Där har vi någon jävel som taxar ut på banan. Jag hoppas han ser att jag är på väg ut på banan. Är inte de rätt svara, de luftmålen på den servern? Eller är det fan? Aldrig prövat, men det är en officiell träningsserver i alla fall så. Ja, precis. Ja, vi kan testa. Jag är nära nu. Jag har 4 IR-robotar ombord i alla fall så. Nice. För grejen är så här, kör man runt 500 km i timmen, då ska man liksom klara att köra över hela Kaukasus-kartan liksom. Utan några enkla problem. Det tar ju typ en... Man tycker ju det. Timme eller sånt. Men jag såg en film på en studie som gjorde det, som menar på så här, ja men så länge man hanterar MiG-21 rätt så finns det mycket fuel liksom. Men man brukar okay, ju köra då har vi... uppspetta liksom. Ah, nu ser jag hur man fäller in där. Så, och sen ska jag tillbaka till mittenläget och låsas. Sådär! Sen så ska klaffarna in i neutralt läge. Och vi är i luften. Utan att ha något hiskeligt som försöker dra ner oss, det vill säga. Härligt. Förutom gravitationen och en motor som kanske behöver få lite kalibrering.
Ja, du vill ju ha klaff eller flapsen i mittenläget när du lyfter ju. Så när du ja, det har jag gjort. Så nu har jag ställt in dem på neutralt. Nej, inte neutral, va? Är det den längst neutral, fram? Neutral är den längst fram där de ja, inte är utfällda alls. Ja, men precis. Det ja, som liksom känns vettigt för planflygning. Så, jag har inte kraschat ännu. Härligt. Det är väl det man kan säga om min flygning hittills. Jag ska... Har du flygit med Gromsen någonting? De är lite roliga faktiskt. Just nu har jag raketer och IR-robot ombord. Så jag kommer att försöka applicera raketer och kanoner mot markmål först. Ja, yeah, jag verkar köra Gromsen. De har jävla sprängkraft. Det är lite grann som att styra, vad heter den, RB5, fast lite enklare. Du och jag har väldigt annorlunda annorlunda åsikt om vad kul är för någonting. Det vill jag bara ha. Jo, men den är inte så rolig i Viggen, nej. Men i MiG-21 så siktar du bara din pipper. Ja, det kan i och för sig låta lite roligare. Får se, nu ska jag bara hitta vart i helsike man väljer raketerna på den här skäran. Uppen släkten uppe till vänster, den borde vara på. Det finns någon som heter Rocket, tror jag. Jag har faktiskt min på engelska cockpit. Det har jag också. Inte för att det hjälper, det är satan så mycket saker. Ja, precis. Uppe till vänster. Ah, där har jag tror i alla fall jag har hittat någonting i alla fall. Weapon mode air to ground, så. Ah, fast då ska den vara nedfälld givetvis för ground antar jag. Ja, precis. Sen har vi weapon selector och där har vi, måste man givetvis hitta den exakta raketen antar jag man använder. Vilket i vårt fall är den. Så, jag tror att jag har... Inte för att jag har tror att... Har du bytt nick eller? Jag hittar inte mig i listan här. MA-shooter heter jag. Och jag flyr... Det finns bara ett begränsat antal MiG-21-or. I alla fall så. Men du satt på Hoggit server? Hoggit training. Alltså inte Georgia at War, de har flera nu. Ja, jag kanske inte flera. Ja, jag var i Georgia at War. Mm-hmm. Nej, men de har skaffat en träningsserver för mysflygning. Ja, fan. Så jag tänkte att det var en bättre idé att lära sig MiG-21 där först, faktiskt. Jo, det är sant. För annars är de här, vad heter de, weapons training server och sånt, det är jävligt bra också. Ja, men Hoggit-servern har också lite, en hel del väldigt strikta regler för vad man får göra. Och jag tycker om atmosfären, liksom. Det pratas inte så mycket, men folk brukar vara trevliga i alla fall, liksom. Ja, just. Så, då ska vi se. Alltså, jag har ju inte S-24-raketerna. Jag undrar vad fan det är jag faktiskt ska välja på den här jäkla grejen. Finns det inte någon som bara heter typ RKT för Rocket? Vi prövar med dem helt enkelt. Nu har jag ju för sig inte siktet på, men där har vi dig. Nu har du connectat. Så. Nej, no joy.
Där hade vi flipper on i alla fall. Intercept angle och alla radiogrejerna. Men jag hittar fortfarande inte varför man sitter på själva siktet någonstans. Har du sight valt längst ner till höger på alla de här... vad det nu heter. De här små spakarna, du vet. Så finns det ju sight, finns det en som heter. Ah, det kanske jag ska... Och de ska flippas neråt alltså? Nej, den ska uppåt. Ah, okej. Okay. Så då... Nästan alla ska jo, då, uppåt. Sight. Ja, är den uppe? Så, jag hade inte ens några pyloner eller kraftsatt alltså. Det förklarar saken. Alltså, för när väl den är uppe, då har du framme under hudden på höger sida så finns det, du ser nu att det står G. Så, nu har jag ett sikte. Och det står för, ja men du har nog bara, vad som heter det? Du är nu bara fix net och inte själva pipper-sajten, va? Ja, fast jag har slagit på pippen. Okej, men alltså. Det är bara för det så stängde jag av på den igen, bara för att kolla. Så, då ska jag välja raketer, så får vi pröva det här igen då. Usch, de har labels på. Vad sa du? De hade labels på servern. Hemskt. Du får väl stänga av labels då? Ja, yeah, gjorde du det. Men jag kör lite groms då, så får du titta på dem. Absolut. Rullar in. Där gick raketerna iväg. Härligt. Är du långt borta? Finns det någon sån här övning som... Jag är över övningsfältet, över krysset. Om du vet vad jag menar. Det finns ju ett övergivet flygfält som är ett stort kryss. Där finns det måltavlor. Jag var inte beredd på hur de här raketerna skulle agera, så jag har nu slut på raketer. Jag fick i alla fall iväg dem, vilket får anses vara lyckat. Jag träffade ju inte sådär jättemycket. Nej, de är svåra generellt med vapen. Om jag vill välja guns, hur gör jag då? Under vapensläktorn så ser du att det står reloading. Ah, så det finns tre stycken vita knappar. Trycker på en av dem bara. Och då ser du att det lyser en grön lampa längst till vänster. Då har jag tryckt på dem och sen så har jag slagit på guns. Och skjutit en testsalva. Jag är på väg in igen mot och anfaller från över fan. Det här med att se saker i andra vinklar. Attackvektorn blir i alla fall från uppe vänster till nere höger. Det är sånt man egentligen ska rapportera in på den här servern innan man gör ett anfall så att det inte blir crossfire, men just nu skiter jag ärligt talat i det, för jag är för trött för att orka larva mig med SRS. Vill liksom inte lägga till ytterligare stress på slag på att flyga den här skiten. Rolling in! Guns! Alltså MiG-21:ans kanon är ju mycket trevligare än F-18 och F-5-an. Ja, den smattrar på rätt rejält alltså. Det och den flyger i en någorlunda rak linje. Är det någonting som stör mig med både F-18 och F-5-ans kanon så är det hur de i princip agerar som ett stort jävla hagelgevär. Fan, de är ju pre... Jag försöker leta efter SRS-kanalen här.
Var slår jag på motmedlen de flesta? Nere vid gasreglaget så har du en ett lock som är rött. Det måste du klicka upp först. Och under det locket så ser du en liten knapp. Trycker man på den så släpper du chef och flare. Okej, jag kollar det sen. För allt jag såg nu när jag körde en sväng om, det var emergency också. Men jag tar en vända till. Ja, precis. När den är längre fram. Så den sitter på själva klumpen. Där okay. Gas. Alltså jag får ångra vissa av mina ord gällande MiG-21:ans cockpit. Därför att vid användning så... Och så finns det en liten grej som säger åt mig när jag ska skjuta kanonen också. Vad trevligt. Ja, det finns en liten Predator-grej som bara lyser upp vid launch när den tycker att jag ska skjuta. Där hade vi den, ja. Så. Så, då har jag släppt flares. Jag var lite orolig att MiG-21 skulle vara liksom en hangar queen för mig. Någonting som jag inte riktigt lärde mig att flyga. Och första vändan igår gav mig verkligen ett sånt intryck också. Men jag måste faktiskt säga att desto mer jag lär mig den, desto trevligare är den faktiskt. Ja, men så är det helt klart. Alltså för mig så har det gått i vågor medan nu de senaste... Fast det gör det alltid med flygplan. Det gör det alltid med flygplan för min del. Det är alltid alltså det är aldrig så att jag är i synk med mer än ett flygplan i taget. Jag vet inte om du kommer ihåg det, men när vi bara körde Eriks uppdrag så var jag liksom, när jag skaffade F5-an, då var det, ja men nu ska jag flyga F5. Så fick stackars Erik sitta och inkludera F5-an från that point onward. Ja, men det är kul när man håller på att lära sig ett flygplan, liksom. Det blir mig fast för det. Jag vill bara flyga. Det är alltså, MiG-21 är faktiskt rätt trevlig. Det är bara det att det känns som ett plan som är lite mer anpassat för VR med tanke på hur mycket man faktiskt måste titta sig omkring i cockpiten. Ja, verkligen. Det är schysst att, jag tycker texturerna är rätt schyssta till den här, men de håller på att göra om dem igen. Så de ska göra en... Ja, alltså, jag som sitter med en helt vanlig datorskärm tycker ju inte att texturernas smutsighet stör sådär jättemycket just nu. Visst, den är mycket bättre nu än sen, men jag lovar dig, när du kommer sen om ett tag när du börjar köra lite dogfight och sånt, då kommer du börja störa dig. För man tror att man ser fiender hela tiden när man inte gör det. Fast det problemet hade jag lite med F5-an där ett tag. Men jag lärde mig helt enkelt att jag får lita mer på GCI. Å andra sidan, jag kommer ju också ihåg den där en väldigt rolig dogfight på Cold War. Då jag hade ställt in mitt kanonsikte fel och därför sköt för högt. Vilket gjorde att MiG-21:an jag jagade kom undan. Och en av de roligaste sakerna med hela den grejen, det var att han kom in på kanalen sen och tröstade mig och sa att du träffade min bränsletank så jag kraschade 2 minuter därefter, så det var en kill för din del. Men jag glömmer aldrig den gången då jag fick 2 stycken sur 27-or med en F5, det var liksom, snacka om high. Sådär, nu har jag tagit Active Lift. Jag tryckte på Reloading 2. Men får inte med någon mer ammunition för det. Nej, det är så som jag har förstått det, så är det 2 olika sätt att ladda den på. Den ska ju jamma. Men, what the actual fuck? Det är lite roligt. Så nej, okej, 1:an funkar inte, testa i 2:an, nej, testa i. Okej, jag har bara jaktrobotar kvar. Ja, men stanna kvar då, så kommer jag skjuta mina groms. Jag har precis lyft. Jag har visuellt på en Sukhoi. Just det, någonting som du måste mappa är ju emergency restarten.
Har du gjort det eller? Nej, det har jag inte. Jag får se till att göra det vid tillfälle. Jag ska hitta dig först bara. Där. Ja, för jag tror dör ju hela tiden. Om du kör lite negativ G's liksom i 7 sekunder så dör motorn. Du är på väg åt fel håll. Kryss ut åt andra hållet. För det är du som sitter i en sovjetisk MiG, eller hur? Jag vet inte vad den har för land, men den är grå. Silverbrick. Ja, jag ser krysset. Det är två A10-or som har lite taxningsproblem. Ja, jag såg dem. Så jag tar andra hållet. Ja, jag flyger in mot krysset. Okej, jag ser till att ha ögon på krysset. Jag såg också att du valde extra bränsle. Yes. Så där, går in för attack. Jag uppfattar. Kolla nu om jag skjuter båda samtidigt eller bara en. För det blir inte riktigt klokt. Jag uppfattat. Jag har visuellt. Tally one. Snyggt rökspår i alla fall. Ja, precis. Nu har jag en kvar. Jag fattar inte, ibland så försvinner båda. Jag vet inte om man råkar tappa dem kanske om man drar för många G. En sak jag har mappat i alla fall, om jag inte... Nu ska jag bara testa så att jag verkligen har gjort det också. Och så att allt funkar. Det är... Förlåt, alltså, jag hör inte. En sak jag har mappat, det är faktiskt IR-robotarna. Så att jag har dem på Quick Select. Kan man ha det? Alltså jag valde bara select IR missile och utgick från att det i typ var samma sak. Japp, jag har ton på dig så uppenbarligen funkar det. Jag tyckte det var enklast att använda dig för att kolla den saken. Jag behöver ju inte trycka på knappen. Det var för sig en sak jag faktiskt tyckte väldigt bra om. Man tror att den där delayen är någonting som man ska tycka är jätteirriterande. Men jag tycker inte det. Utan jag tycker snarare att ja, men det är bra att man får lite betänketid. Liksom, så att man kan släppa så att man har, ifall man skulle råka förlora läget. Jo, precis. Eller vad det är stressade situationen kommer att flippa på det här. Alltså. Det är ju liksom millisekunder. Det kan ju spela roll. Har ton. Som sagt, jag har inte mappat The Murders Restart, så jag får hoppas att jag inte behöver den. Vi får väl se. Annars är den också gasreglaget. Jo, jag behöver den. Fan också. Ja, då har du nere vid... Släpp... Jag har redan skjutit ut mig. Vad fan, det är lätt att emergency restarta. Det tar bara typ en 12-15 sekunder. Jag hade redan tappat all luft under vingarna. Okay. Nej, men det måste du lära dig, för det är, alltså, jag, ibland så gör jag det varenda gång jag lyfter, liksom. Det är skitigt. All right, vad hette de där sakerna du ville att jag skulle pröva? Grom ligger under missilet. Yes, jag ska... Ah, K66-or. Sådär, jag hoppar in i dig. Copy. Jaha, så du gjorde den ultimata offringen för moderlandet. Det finns, ju trots allt fler MiG-21-or. Precis. MiG-21-orna kan man byta ut, man kan inte byta ut med.
Undrar om någon har sänkt en Stennis med en av de där bomberna. Rearming complete. Gromsen eller? Ja. Ja eller? Glöm inte att flippa upp den här lilla grejen på gear handlet nu bara. Nej då. Jens, har du mappat din radar? För den kommer du behöva nu. Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Det känns som att det kan vara en idé att göra faktiskt. Vad behöver jag mappa på radarn? En sekund, kan jag kolla vad de heter exakt. Yes. Det är egentligen bara radar standby och radar on. Vänta till sådär. Radar on. Precis, och radar standby, för man vill inte ha dem på hela tiden nu. Okej, då är de fixade. Då ska jag bara fixa en emergency. Emergency. Vad heter den då? Emergency air start, eller? Yes. Emergency engine air start on. Kör vi på. Så. Tar vi den på där. Behöver jag stänga av den sen också? När den har startat upp motorn? Nej, alltså, nej, egentligen inte. Du kan ha den igång. Det kommer låta lite mer. Jag eventuellt drar det mer soppa, ingen aning. Men nu när jag har mappat den så brukar jag stänga av den, men i början gjorde jag inte det, jag har märkt. Okej. Okay. Så korta svaret är väl typ nej. Så, då ska... Japp. Jag är klar för start. Yes, och då vill du sätta radarn i standby, för den kommer ju ta 5 minuter att värma upp. Radarn är inte igång just nu. Jag tror att jag behöver... Där hade vi radar on. Och ja, radar... Ja, så kör ni standby bara. Du vet var den är någonstans i cockpit också, eller? Ja, ja. Precis. Så den som är längst fram, den ska ju vara i mitten. Ah, radar... Nu är den radar prep. Så vi kör radar prep. Ja, ah, precis. Så radar prep är samma som standby. Okej, okay, men det förklarar en hel del. Så. Gött. För det som vi behöver göra sen är... Kan vi lika gärna göra nu när vi står här. Japp. Du kör till mätaren längst till vänster, den lilla spaken till ground. Yes, redan gjort. Spak nummer 2 tror jag kan vara i vilken som helst av de 3 lägena egentligen. Men IR har de i tutorialen, men jag tror det kan. Ja. Och sen har du vapenväljaren rakt upp. Exempel, jag satte mina på pilen 1 och 2. Så jag har 1 och 2 och så är det S24 rocket som jag ska vara på. Okej, då tror jag att jag vet varför du, hur det kommer sig att du ibland fäller 1 och ibland fäller 2. Om du väljer 4 så fäller du nog 2. Om du väljer 2 så fäller du nog 1. Det är spekulation, men det kan vara så. Finns det inte bara 2 stycken val där? Jo, precis. Och det är just därför. 1 eller 2. Ah, ja, jag är klar när du är det. Ja, yeah, men du är inte riktigt klar än. För du har på din pipper också. Pipper på. Härligt. Och sen det vi kommer behöva göra om du tittar ner på radarn igen. Ja. Yep. Den spaken utav de här 3 som är närmast oss, som är längst ner nu. Den kommer behöver vi flickra upp sen när väl radarn är på. Det den gör är att den skjuter radarn i en single beam. Ah, så Grom är alltså en beam rider. Precis. Så det du gör sen är att du bara siktar på målet med pippen, skjuter iväg missilen och fortsätter sikta på målet med pippen tills... Vad heter knappen missilen då? Jag har inte mappat den, men den heter locked beam on off. Okay, det är den tredje utav de 3 vid radarn och ner. Jag brukar bara klicka på den i cockpit. Alltså jag ser inte vart de är. Var de under radarn, sa du?
Nej, höger sida om där du har din fuel gauge, det vill säga höger och ner om själva radaren. Japp. Radardisplayen. Ah, lockbeam. Mer till höger. Lockbeam on, har det tre stycken. Så det är lockbeam on, off. Bra, då vet jag det. Precis. Och det, utav de tre knapparna där, då är ju den som är längst fram är ju själva radarn, off, standby och on. Den i mitten kan du höja elevator-radarn så att den är högre upp. För jag har för mig att radarn är typ bara 3 grader ner och typ 21 grader upp. Så den är ju väldigt smal liksom. Så det kan man kicka upp lite mer om man vill det sen. Då hoppar vi upp i luften igen då. Yeah. Så när jag kör gärna först så att jag inte klockar in i det. Men då gör vi helt enkelt så här att vi fäller groms och sen så går vi och letar luftmål. Vad sa du? Vi fäller groms och sen? Luftmål. Så får det räcka sen. Jag har haft en lång jäkla dag så... Visserligen är det jäkligt mysigt att sitta här och läsa MiG 21, men jag kommer ändå... nog somna vid kontrollen om jag gör det allt för länge. Yeah, ingen fara. Men du körde, jag bytte till IR också då. Jag hade bomber. Ja. Jag kommer ta närmaste startbanan för att undvika kollision med kinesjäveln. Yes. Han verkar inte riktigt vara på humör att taxa ordentligt så. Se upp för kinesen. Han tar upp en hel del av banan alltså. Jag är smal. Men han är bred. Det vill säga han vet inte hur bred han är, faktiskt är. Han håller kort för att vänta in dig så. Jag parkerar vänster startbanan. Alltså det här förbannade planet, det taxar inte. Det är liksom bara... alltså det... Oj, Hornet som landar. Last text and runway in use. Ja, men man brukar ju ha alltså den här förbannade kartan. Landade plan har förut. MiG 21 har förut. Yes. Är det typ 3 2 1 släpp. Ja, det fungerar inte lika bra med MiG 21, den kan jag bara meddela. En del av mig vill bara sätta på JATO-raketer och skrämma skiten ur alla andra som startar och landar här. Är det de raketerna som... Startraketerna, ja. Ja. Ja, just det. Jag kan inte göra på det viset. Men jag måste ju... Nej, man får flyga försiktigt där. Flyga försiktigt, vad är det för skit? Jag tycker i alla fall om att de har gett sig till att ha en ordentlig ljudcue för när hjulen är uppfällda, att det liksom smäller till. Ja, jag vet, den är ett skön faktiskt. Däremot så jag får inte den längre, även om det är en bugg. Den har sett att det funkar för mig, eller den funkar typ så 10% på. Det är faktiskt en sak som Novel Air i Gävle simulerar. Så du, om du flyger i straken, då kommer du vid start att känna bumpen ifrån landningshjulet. Fan, nice. Så jag tror du kommer ha det jävligt roligt där faktiskt.
Ja, jag tror också det. Hon köpte både draken och Viggen, så det var två stycken. Sweet! Så du kommer köra två pass rygg till rygg med lite paus alltså? Oh yeah. Jag kan ju säga så här, två pass är helt perfekta för att ett pass räcker precis för att du ska få smak på hela grejen. Ja, men exakt, en timme kommer gå så jävla snabbt alltså. Se till om du vill låna min GoPro. Om du inte kommer ha en hjälm på dig så borde du... Alltså, ibland så flyger de med hjälm. Det beror lite på. Men ja, men precis. Jag har ju en Hero 7 här som du skulle kunna få låna när du åker upp om du vill. Ja, det är lite coolt. Men jag vet inte om jag vill filma ju sig. Om man gör bort sig så blir det lite jobbigt. Jag gjorde bort mig när jag var där senast. Då, på andra landningen råkade jag dra ut handtaget för bromsfallskärm under approach. Rekommenderas inte. Ja, shit. Jag kan tänka mig. Jag ligger på din 2. Ja, jag vet det. Fattar inte. Yes, nu kan du slå på radarn. Redan ahead of you och jag har slagit på beam också. Det ja, kan... men perfekt. Och då är det bara, att... gå in för attack. Ja, precis. Bara hålla in weapon release. Yes, då prövar vi. Flyger jag titta på. Jag gillar faktiskt intressant nog att den här saken inte har mycket av en master arm som man måste komma ihåg. Utan det är liksom, den är gjord för att vara, intressant nog verkar den vara väldigt gjord för att vara snabb på att starta. Men det är ett jaktplan. Ja, men, så. Precis, inte bra. Snyggt. Jag har en grom kvar. Yes. Men jag förstår vad du menar, alltså det är lite roligt med en raket som direkt styr sig på det viset alltså. Jag ska försöka ta hand om radiomasten härnäst, för då ska jag sikta lite högre upp också. Jag har gick du höger eller vänster när du kom upp? Jag bryter höger. Ja, jag ser det. Jag ser det. Tänk på att försöka rulla in också så att du kör positiva G när du flyger ner. Annars finns det stor risk att du dödar motorn. Det är min förhoppning att jag ska kunna svänga utan att ta död på planet. Ja, jag tänker när du dyker mot målet. Ja, fast. Annars är det generellt så här, under 500 km timmen vill du inte vara i dogfights och så vidare. Det gillar han inte. Nej, det är samma, du säger de här det... röda lamporna. Annat flyg på banan, Hornet. Men han får helt enkelt acceptera överhögheten. Eller det faktum att vi har svårt att manövrera, men han har bomb på väg. Träff! Full träff. Åh, Hornet-piloten såg det inte. De smäller rejält de här, alltså de är perfekta mot... Hårda målen. Ja, vad fan sen heter Command Center, som de heter i Dynamic DCS. Det kan jag tänka mig. Framförallt så är det lätta att använda. Du kan fortfarande bära 4 IR-robotar. Ja, jag kan förstå mycket väl varför de ska vara effektiva. Ja, men det är så fan. Vad gör din så här Quick Select IR egentligen? Väljer den bara upp IR eller? Japp. Hornet-piloten verkar lite sur över att vi förstörde mer än vad han gjorde. Eller så är han liksom bara, what? MiG-21-or! Jävlar vad det ryker han är. Jag vet inte vart luftstridsområdena är för övrigt. Nej, jag ser på kartan. Jag är uppe i insexan nu. Yes. Ja, och samtidigt är det så att jag vågar inte släppa spaken. Det är samma sak på F5-an. Okej, men flyg heading 336. Jag har inte ens lärt mig vart kompassen är på den här jäveln. Ner på vänster sida. Ja, där har jag den. Vad sa du? 336? Vänta. Jag sa 36, men det stämmer inte, vänta.
Jo, det ska vara 340 nu. Ja, sådär. Min GPS var fucked up. Nu är det rätt. Man får inte glömma att klicka på en knapp när man startar den så att den släpper. 340 då. Yes, det ska vara C101 som vi ska. Alltså min kompass är fullständigt jäkla whack. Ja, jag vet, den är dålig så fan. Och det är jävligt drygt, för då måste man titta ner där och försöka hitta och inte. Men de är alltså längre upp längst med kusten. Ja, precis. Här flyger en A10. Fast den får vi inte skjuta på. Nej. Okej, nu ligger jag på kurs 330. Det får vara bra nog. Yes, kommer bort till dig så jag kan hitta dig igen. Yes. Vad har vi för höjd på dig då? Höjdmätaren är på vänster sida om kompassen. Ah, nu ser jag 116. Vad sa du att höjden var? Vänster sida om kompassen. Den är lite svårläst. Den lilla visar den antalet 1000 meter och den stora är... Okej, ja, mycket svårläst. Alltså, det, jag kan säga det, klockan är 1. Ja. Nej, men jag höjer höjd också. Så jag skulle säga, mitten var mitten 1000. Eller 100. Ja, den lilla är 1000. Okej, då ligger jag någonstans runt 2000 meter. Men det känns för högt. Jag är över dig därför att jag ser dig snett nedanför jo, mig. Jo, enligt kartan så är du 2400. Okej, okay, men ja, då läste jag den rätt i alla fall. Ja, det är bra. Ja. Nu kan vi släppa mitten tanken. Jag plockade aldrig med mig någon. Vågat. Jag vet, men... För mitten tanken kan man släppa när det är under 3000 kilo. Det är fattigt. Det finns bara en Hornet som leker med 110-erna där. Vi får hoppas på att han sparar åtminstone en åt oss. Om inte annat så borde de förhoppningsvis respawna, men... Ja, det finns 4 stycken så roligt. Ser du mig eller? Jag ser inte dig nu. Jag ser dig. Jag ligger framför dig. Ja, den låste på dig. Yes. Är det du som sitter och... Vi kan göra så här annars. Eller nej, det kan nej, man inte. Nej, jag har ingen radar på. Det var IR. Ja, jag ser. Telefrace. En sak jag började göra på Hornet som jag överväger att göra på MiG-21 också, det är faktiskt att bära en smoke pod bara för att inte behöva wasta flares på den sortens visuella grejer. Ja, men precis. För Horneten kan ju bära en smoke pod oavsett liksom. Ja, det är tyst. Det finns fortfarande 4 där och ytterligare en Hornet är på väg. Det kan faktiskt vara så att All Hippie inte har skjutit på C. Och vi har höjden på dem 3000. Så lite uppåt alltså. Yes. Nej, men en av de sakerna som man... Vi är 3000. Jag har uppfattat. Jag ser dig. Eller, ja, du är östtysken som flyger fort. Oh yeah. Fan, ser jag inte dig igen. Du borde ju flyga... Du flög förbi mig. Kör lite burner. Där hade vi dig. Ja, men det här skinnet är rätt snyggt alltså. Jag hör inget från roboten i alla fall så. AA-läge är på, IR-läge är på. Yes, och jag har valt position 4 på IR-sar. Så skjuter man ju en i taget då. Okej, okay, position 4 i position 3 till 4 skjuter mig 2 åt gången. Okej.
kan vara så att du helt enkelt är för långt bort för att robotarna ska söka. För jag valde ju R60 och R60 är verkligen liksom en fällkniv. Ja, jag kör också R60. Tycker de är rätt sköna faktiskt. Ja, men alltså, du har 4 stycken och de fungerar väldigt bra nära. Så det finns inte så mycket att säga om saken. Vi Nej. Borde ha kontakt med 110-orna anytime nu faktiskt. 101 heter de, va? Inte 110, va? Ah, my bad. Jag är för van vid 110. Jag är för van vid 110 efter BF110. Min absolut bästa multiplayer-runda i ett flygspel ever hände innan man kunde spela in sånt. Och det var i Fighter Ace, Fighter Ace 3. Då jag på en dogfight-server med en BF110 fick någonstans runt 15-3 i score. Där, tallymål. Ja, tallymål. Akan är på om jag nu inte skulle få en ton på. Okej, nu förstår jag faktiskt vad du menar när jag ser lite smutsfläckar jämte det riktiga målet. Exakt. Och det viktiga nu är att inte dra för snabbt och inte göra för tajta svängar, för då tappar man för mycket hastighet och då är det helt kört. Japp. Men jag får ingen svar från roboten. Ah, det kan vara så att de är odödliga. Jag sköt precis... Fox 2. Jag ser det. Ja, ah, det är det nu, va? Nej, du sköt av en hel del av den där 101. Jo, men jag tror inte de... Den ska gå i sönder. Alltså... Den gick sönder? Ja, ah, men även om de är odödliga så flyger väl bitar, gör det inte det? Det vet jag inte. För annars är F5-or och Viggen och sånt totalt döda man med en sån här med sidan. Ja, det vet jag om. Jag har varit på receiving end. Så jag tror de här är nog satt att bli dödliga. Jag går in för en ny attack. Gör så. Jag ska stänga av radarn också. Du måste försöka landa sen. Tänk på att landa, inte flära typ någonting, utan man ska flyga nästan plant vid marken. Och så ska du landa på 310 km i timmen, så det är snabbt. Tally Hornet. Nej, de är inte odödliga. En av Hornet-planen plockade precis den. Ja. Det finns 2 till ute vid kusten, så jag går ditåt. Men jag förstår inte varför jag helt plötsligt inte har... Varför jag inte har... robotar för. Jag har ju liksom använt den där. Jag har ställt in ISR på... nummer 4. Ja, det måste vara den här knappen typ så 2-3 sekunder. Ja, fast jag får inte ens tonen. Det är det. Ja, det borde du få. Då har du den på R och IR, ja. Ja. Till exempel 4. 4 är typ rakt ner. Det är den du har. Ja, det är den jag har rakt ner. Eller nästan rakt ner. Ja, precis. Det borde vara helt rätt. Jag går tight och tar en titt på den här jägen igen och ser om. Ja, han låste inte någonting. Nej, jag har inte ton. Jag har inte haft det hela den här vändan faktiskt. Avbryter anfallet. Jag vet faktiskt inte vad det är som... Men jag är en idiot, tror jag. Nej, det var jag inte. Jag undrade... Eller i och för sig, jag ska se om...
fäller ner den. Så, så prövar vi så då. Jag kommer runt och prövar igen. Inte för att jag är övertygad om att jag har gjort rätt, men för att jag vill testa. Just en annan sak man inte vill göra är att man vill inte flytta gasreglaget för snabbt för att kan mot... Ja, men det är en viggen grej. Det känner jag igen. Ja. Men jag är bara så jag är lite fascinerad av av att det helt plötsligt inte funkar, därför att det fungerade ju helt utmärkt sen. Eller förut. Och du ser att du har missiler på de stationerna om du tittar ut? Ja, jag har missiler på mina yttre stationer. Just ett annat tips som jag tror Rat gav, eller vem det var. Att man vill mer slåss i det vertikala mer än det horisontella planet i dogfights med MiG-21, för den är så pass kraftfull. Så länge man håller upp hastigheten så kan du stiga jävligt snabbt. Yes. Och är snabb liksom. Man blir lätt. Jag ska hitta de andra 201-orna bara. Där har vi en. Ja, ah, jag fick den jäveln som ryker. Men alltså, det fungerade ju förra livet, så att säga, när jag flög. För då fick jag ton på dig. Då hade jag inte ens gjort någonting. Nej, för jag menar, du behöver inte ha radarn på. Så länge du har den upp, längst upp till R, du har den på IR, och du har valt rätt stationer, så ska det vara fine. Man behöver inte ens ha pippen i rätt läge. Ja, exakt. Och kanonen på var avbytar. Jag har... Säkert något jätteenkelt. Jag tar den här med kanonen och sen... I för sig, vi prövar en sak bara. Nej, att starta om, eller starta om och starta om, det hjälpte inte heller, intressant nog. Pylon 1 och 2 har nu ingen power. Så vi står på det igen. Vi står på den igen. Ja, men vad fan, jag hade glömt att flippa upp rocket och heat. Vi får se om jag... Ja, okej. Ja, alla de vill man ju flippa. Jag går in på en av 101:orna, så prövar jag igen. Fox 2. Oh shit, jag tror det var friendly fire. Vi får se. I sådana fall får vi hoppas att de inte hämnas på mig. Jag har visuellt på en 101:a. Eller? Ja, det står... För den var enemy enligt... IFF. Ja, enligt IFF. Jag fick poäng för den och det står ingen friendly fire i kommentaren. För att det ser ut som en horn! Nej, det löste inte heller problemet. Vi ska se... För i princip vill man ju slå på alla de här små spakarna på höger sidan. Jag tror att jag har glömt någon av de spakarna, ja. Ja, för bara... de vill jag på alla, för de typ kan. Jag fick killen med kanonen i alla fall. Härligt. Okej, då ska vi se vad jag inte har slagit på.
men allt där är på nu. Nose cone, pump unit, trim system. Allt annat är uppåt och det är uppåt som är på, eller hur? Ja, precis. Fan, lyckas inte låsa den här jävla. Men det här är jättefrustrerande alltså. Det känns som att it's mocking me liksom. Ja, jag måste trycka tillbaka landa. Jag har 800 kilo bränsle. Då har jag inte mer bränsle så. Alltså. Jag får kolla sen vad jag hade gjort fel med robotarna. Ja, låt jag lite skumt. Startar du manuellt eller startar du med autostart? Autostart. Och autostarten startar ju bara motorsystemen på den här. Ja, precis. Och då även den som är längst till vänster, på höger sidan på väggen där, då finns det ju någon som heter längst till vänster, bredvid radion. Missiles Rocket Heat On Off. Den har jag nog inte rört. Vart var den, sa du? Då på höger sida, där alla de andra pylons ja, power det är. Det var den jag upptäckte sent, men den hade jag kört. Missile Rocket Launch och Missile Heat. Ja. De här tre som är längst upp, de är åt vänster, eller? Nose cone. Ja, ah, precis. Trimmer. Ja, jag såg att jag behöver stiga lite och titta uppåt. Ja. Ibland så får man lite ett litet mysterium. Det här får väl bli mitt. Yeah. Någonting däremot som jag vill prova att kunna också är ljuset. Kan du det? Cockpit lights. Jag har hittat knappen för det. Alla tre. Får se det här. En. Console light, dashboard light. Jag har hittat två. Ja, precis. Ja, men de tycker jag är viktigast. Annars har du precis under där du sätter på radarn så finns det en liten svart knapp som heter Main Red Lights. Men den är inte lika nice. Det är Fill Light. All right. Funka fett. Det var ett tag sedan man hörde det uttrycket. Lyssnar du på SRS eller? Nej, namnet på en person som loggar in. Ja, de snackar precis på SRS skithögt. Ja, det verkar inte som att man har presetat ATC-kanalen. Ja, det är lite. ATC Airfield Traffic ska vara 249,5. Men den kan väl inte ha så höga siffror den här radion? Jo, enligt de typen 253 finns på preset 18. Men jag vet inte hur man gör med 24. Fråga. Jag landar på snack i det nu. Ska bara se vart i helsike vår landningsplats är. Ska gå in mot Kobleri. Kobleri är nästan helt tomt. Ja, men Snack verkar rätt tomt också. Vi är väldigt nära.
Alltså Naki är tomt, jag ska bara se, hitta sig Naki. Ja, det är din vänster, din klockan 8. Ah, jag ligger för långt bort. Men den borde fortfarande vara närmare för dig än Kobled. Jag ska bara snacka på SPS. Du menar Kutassi, alltså jag har direkt inflygning till Kutassi. Så Pancake Kutassi för min del. Yeah. Du landar där du vill, men jag tänker köra Kutassi. Yeah. Jag kom precis på en sak. Det här, det kan vara så fånigt, men jag vill bara kolla den saken. Nej, det var inte så fånigt i alla fall. Jag var tvungen att kolla så att binden var fortfarande hade sparats, eftersom jag allt defyrade förra gången. Det hade varit i och för sig så skulle inte det förklara varför jag inte fick en growl den här gången. Men det hade varit väldigt fånigt om det hade varit ett bindfel liksom. Sådär, ikon är. Jag inser att jag har lite kvar till Kutassi. Jag ser Senaki där, så jag kommer in i en cirkel och landar i änden av basen, so to speak. Yes. Wheels out. Flaps out. Låst. Får vi se om det här går bra då. Jag ser dig på banan. Men du sa rätt hög landningshastighet, eller hur? Ja, sikta på 300. Och så vill du landa så platt som möjligt. Så du vill inte hålla på att flära och grejer, utan du vill helst landa med alla tre hjulen. Så du vill komma mycket lägre in än vad du gör med alla andra flygplan. Jag uppfattat. För mig så tog det lång tid att lära mig att ladda med MiG-21. För mig har det tagit en lång tid att lära mig landa. Ja, precis. Så du vill nu ta ut, svänga lite mer till höger, så att du verkligen får ut svängen. Jag har fattat. Men samtidigt är jag orolig över den drag som jag får från klaffar och hjul. Ja, så länge du har... För du måste gasa rätt mycket. När du väl kommer ner i hastighet typ runt 400, då vill du kasta upp gasreglaget igen till typ 92% eller vad kvar. Uppfattat. Men du vill komma längre ner. Jag arbetar på det. Yes. Hastigheten är 380. Och du vill inte använda någon luftbroms när du landar. Jag vet ändå inte vart den är någonstans just nu. Ja, men det är bra. Jag vet att jag ligger lite åt helsike, men... Ja, du ligger nästan lite högt, men annars är det bra. Luftbromsen på B. Nu fick jag låsning på dig! Skjut då. Nej, det tänker jag inte göra. Det ser bra ut. Och ingen dragshoot förrän du har landat helt. Nej, fan också. Ja, nästan. Det var inte helt dumt alltså. Oj! Fan! Jag försökte sikta in planet på dig! Ja, det var riktigt nära faktiskt. Fan, sprängdes inte ditt plan? Nej, det är i alla fall intakt, så...
hoppa ut och så. Men det var så jävla roligt, därför att helt plötsligt så hör jag bara tonen. Och bara liksom, vad fan gjorde jag det nu då? Exakt. Och inte bara det, liksom hela min jävla pipper går för att visa vad jag har låst upp också. Så ja, inte bara att jag gjorde någonting rätt, jag gjorde någonting jäkligt rätt. Nej, men alltså det där är lite intressant, därför att MiG 21 verkar ju vara väldigt mycket mer känslig vid landning än många av de andra planen. För ja, den verkligen. Där landningen kanske hade varit lite hård i en Viggen. Och en Mirage kanske hade protesterat med landningsställen. Men där var det verkligen ingen jävla nåd. Nej, för man knäcker ju landningsställen väldigt enkelt på den här också. Eller böjer in dem. Eller som där studsar. Och det är samma MiG 29, den nya. Då studsar man ju som